Zlatan också vinner den duellen. Tar sig in med målroll. Ronaldo i straffområdet, dragback, och den har vi, lätt det har vi. Det är så snyggt från Mikael. Det är så mycket kyl. Han ställer sig upp och firar. Och det är en kompis som är fenomenal från Mikael. Han lurar bort idén totalt med målvakten. Kort variant. Vi ser dessvärre inte från Lucasinos vinkel, utan det är från Färna. Han har skjullit. Det är Mbappé. Det är Ronaldo som steppar upp. Han kommer det komma ett skott. Det gör det också. Och det är mål! Det är mål! Hittar ett Aouar. Långt till Eusebio. Eusebio har skottet! Där har vi spelat. Vilket mål! Han vilket mål! Eusebio sätter 1-1. Bort det där. Kommer den. Försöker hitta fram Ronaldo med nickmål! Det är mål! Nickmål på Viva 20. Lucas Inu garvar också. Västerås just nu med ett mål. Vi har en kvittering i den interna matchen.